En förutsättning för liv är att kroppens celler har tillgång till energi, oftast i form av glukos, som de kan kombinera med syre, vilket bildar koldioxid och vatten. Det här är cellulär respiration. Cirkulationen transporterar gaserna från och till lungorna, där gasutbyte sker, och hela den här processen, där atmosfäriskt syre når cellerna och koldioxid rör sig tillbaks, är kroppens respiration. Hos en vuxen människa i vila så sker det i takten ungefär 200 milliliter ren syrgas per minut. Tittar man på ekvationen ser det ut som om det då genereras exakt lika mycket koldioxid men i själva verket beror det på vilken kost man äter så förhållandet kan vara någonstans med 1 till 0,7 till 1 ungefär. Man talar om respiratory quotient, RQ. För att upprätthålla det här gasutbytet tar en vuxen människa ungefär 14 till 20 andetag per minut. Det ger i sin tur en minutvolym på ungefär 7 till 10 liter. Luft per minut. De här andetagen som man tar omedvetet för det mesta, från den dag man föds tills dess att man dör, är kroppens ventilation. De här filmerna ska handla om hur vi mäter och utvärderar det här systemet, och framförallt blod gaser, blodgasanalys, och vad som händer när det fallerar någonstans mellan atmosfärens luft och celler och hur vi snabbt då hamnar i ett tillstånd utav svikt, respiratoriskt svikt, cirkulatoriskt svikt, och hur det ter sig kliniskt.